Igår och idag har vi påmints om vikten av att Sverige inför euron som valuta. Den svenska kronan har tappat dramatiskt i värde. Förklaringen är den finansiella oro vi ser i Lettland, ett av våra grannländer där ett par av våra storbanker har lånat ut pengar alldeles för lättvindigt. Det är tryggare att vara med i euron än att stå utanför. Det är också så att vi ökar vårt inflytande, vår möjlighet att påverka avgörande beslut som påverkar vardagen i Skövde eller Arvika. Då spelar det faktiskt roll ifall vi är med i euron eller står utanför. Låt oss lyfta våra huvudfrågor i slut på valrörelsen. Påminna om vikten av euromedlemskap. Påminna om vikten av mer samarbete för att möta gränsöverskridande brottslighet. Påminna om vikten av mer samarbete för att kunna lösa klimatfrågan. Kör hårt i slutspurten av kampanjen.